stadion. Jag hoppas jag inte lurar någon för mycket. Ny möjlighet här istället för MFF. Skott utifrån. Den här gången är det mål! Kilian Hamad med ett alldeles fenomenalt vackert mål. Han drämmer till på halvvolley med yttersidan. Och den letar sig upp i det vänstra krysset. Helt otagbart för Alan McGregor. Det är ett fantastiskt fotbollsmål. Och det är två fina möjligheter i rad. På den andra blir det mål för man med FF. Det är utjämnat. Och det är med ledare MFF totalt sett. Och är just nu vidare till nästa omgång i Champions League-spelet. 2-1. Totalt 1-1 just nu.